Är det söndag? Ja. Ska vi gå upp? Det tycker jag. Oh, jag måste sluta lägga den här på mig så att jag sover vidare. Jag var ju vaken. Nej. God morgon, vloggen. Då ska ni få hänga med mig. Vad ska vi äta för frukost? Ja, pannkakor! Vi ska jag ha, inte jag. Nej, jag har mer pannkakor till mig. Och här ser vi alltså skillnaden på min frukost. Pannkakor med Nutella och sylt. Och Tims frukost. Rostmackor med ost och... sånt. Ost och sånt. Ost och sånt. Nu ska vi sätta oss och äta frukost. Kolla på någonting lite snabbt. Kolla på ett avsnitt av Perks. Alltså, kolla den blicken. Och sen så tänkte vi nog dra en sväng till gymmet. Men ni får ju följa med så att ni ser vad som händer. Vi ska bli skitstarka. Ja, exakt. Och det låter ju som att jag gymmar jättemycket, men jag har inte gymmat sen. Sen sist du filmade. Exakt. Du filmar varje gång du gör eller tränar. Så att det ska se ut som att jag tränar mycket mer än vad jag faktiskt gör. Exakt. Alltså, igår tvättade jag håret. Och jag har varit jättetorr i hårbotten. Så jag googlade på huskurer för att liksom inte vara så torr i hårbotten. Och då kom jag fram till olivolja. Jag trodde först att prata med mig, då därför jag kom in här. Ja, det är okej. Hej då. Hej då. Och jag fick ur det jättebra här, men inte alls i underhåret. Så det ser ut som att jag har jättefett hår. Verkligen jättefett hår. Och då tvättade jag det igår. Och jag tvättade liksom håret, ja men... max 2 gånger i veckan, oftast 1 gång i veckan för att det håller sig liksom. Och inte använder massa torrschampo och sånt heller. Men det här är inte okej, jag kommer behöva tvätta håret idag igen. Men det gör ju ingenting för jag ska ändå till gymmet nu. Vilket gör att det är ändå fräscht att tvätta håret efter det. Jag är kletig om händerna heller. Jag är jättekletig om händerna. Plast. Så, då har vi gjort vårt. Nu går vi till gymmet. Vi närmar oss gymmet. Jag sa det precis till Tim att vi ser ut som de här två personerna just nu. Som man möter söndag förmiddagen och känner... ger andra människor typ dåligt samvete. Trots att man inte ska ha det om man känner att inte får träna. Inte känner för att träna. Jag är fitness som fan. Jag är ju en sån person som... jag känner mig sen. Jag ser ut som att jag vet vad jag håller på med. Det är den styling jag kör på. Nu är vi framme vid. Det ser helt tomt ut. Så vi sätter på en bra låt och så kör vi. Vad ska du göra, Tim? Köpa resväska. Spontant. Vi hade sån där... tunn jäkla. Från Claes Olsson. Ja. Nu ska jag ha en hård jäkla. Nu när vi ska åka till Australien. Mm. Det är viktigt. Ska det vara hård resväska med drönare och sånt. Ja. Nej, som Tim sa så ska vi åka till Australien i vinter. Och en del av den resan är en helt sjuk resa där vi kommer åka med ett jättelitet plan och man får bara ha 14 kilo med sig. Så att vi har liksom haft lite problem med det. Vi ska vara borta nästan en månad och vi får bara 14 kilo. Och den här väskan var minst 1,5 till 2 kilo lättare än de andra. Ja. Så därför blev det
lite dyrare, men lite lättare. Och sen 10-årsgaranti, jag menar då kan man ju ha den i 10 år. Exakt! Vi ska åka till en tropisk ö. Ja, som heter Lord Howe Island. Där bor min syster. Precis, och där får du bara vara typ så här 300 besökare eller 400 besökare samtidigt på hela den ön. Nej, jag vet inte riktigt med den. Jo, men jag har googlat på det. Ja. Helt sjukt. Så dit ska vi i vinter. En månad? Ja, eller jag inte riktigt. Vi ska fira julen nu, ja. På ön och Sydney. Så att, lite spontant så här efter träningen. Vi gick in och så såg vi att de hade typ 30-50% rabatt på stora delar av resväskorssortimentet. Bara slå till. Nu är vi hemma. Du får inte filma mig. Och det första Tim gjorde var att dra av sig kläderna. Så jag kan bara filma åt det här hållet. För nu tänkte vi käka lite lunch. Tim värmer lite resten från igår. Jag tänkte bara ta ett paket med nudlar. För jag var sugen på det, så sparar jag det till lunch imorgon istället. För imorgon är det måndag, då ska man till jobbet och då vill man gärna ha matlåda. Spara lite pengar. Hell yeah. That's why you have so much money in your bank account. Det är sant. Så jag vet inte hur rik alla är. Men du vet, alla youtubers har jättemycket pengar. Det är ju... Man tjänar ju jättemycket pengar som youtuber, det vet jag. Det är verkligen inte så att jag tjänar i snitt 1000 kronor i månaden på min YouTube-kanal. Va? Bara? Du borde bli kvoterad. Lika mycket lön som en chef eller något. Faktiskt, inte mer än det. Nej, men nu blir det lunch. Eftersom att jag har tränat idag så tänker jag att jag måste ju väga upp det här med någonting. Så därför är min plan nu att baka macarons. Det gjorde jag för jättelänge sedan tillsammans med Tim. Den video finns länkad här under. Du, mitt halva håret har torkat och halva håret har inte torkat. Ser jättekonstigt ut. Tim ska iväg och vara med i Fragbites livesändning. Ja. Eftersom att de har en turnering som han också ska vara med i. Ja. Men jag tänkte ta en promenad då och gå och köpa. För vi saknade, jag behöver ett ägg till och osaltat smör. Jag vet inte hur spännande det är att hänga med till mataffären. Men ni får göra det i alla fall. I go all in to lose or win. Build things up to knock them down. It's the way we keep our high, moving like a hurricane. There will come a time for when we can wash away your sins, settle down, but until then, we're like a hurricane. Det fanns inget osaltat smör, och för att inte få en salt lemon curd så köpte jag faktiskt färdig lemon curd. Så att det är, får baka upp själva liksom makaronsskalet och så får jag lägga i färdig lemon curd. Det är som det är. Och så fanns det heller inga ekologiska ägg kvar, så det är väl så. Det är söndag idag. Folk har redan varit där och handlat och de har inte fått någon ny leverans. Jag tänkte inte göra det här som liksom ett bakningsprogram. Jag tänkte helt enkelt bara liksom baka makaron samtidigt som jag typ sitter och snackar med eller någonting. Som sagt så finns videon länkad i beskrivningen om ni vill se liksom receptet och sånt. Men det är egentligen jättelätt att baka makarons. Det svåra är att få liksom fina i konsistensen. Det jobbiga är att min våg stänger av sig hela tiden. Så jag vågar inte väga allting samtidigt. Så jag får väga och sen lägga över till den här. En sak som jag nog faktiskt inte har berättat för er, det är att jag den 26, jag måste nästan dubbelkolla så jag inte säger fel. Jag vet ju när det är, men jag vet bara inte exakt. Alltså, 27 oktober, det vill säga snart, ska till Hässleholm för att föreläsa. Vilket är så jäkla kul. Och jag hoppas att ni som kanske bor i liksom, området, Skåne typ, eller ja, i närheten av Hässleholm i alla fall, tycker att det låter spännande och kanske vill komma och lyssna. Mer info kommer. Så att, save the date, 27. Det kommer vara på eftermiddagen kvällen någon gång. Och då kommer jag prata om liksom, ja men både hur min resa har sett ut på YouTube, hur jag tänker med det innehållet jag gör och lite sånt där. Så kom gärna och kolla. Fan. Jag har gjort fel. Det här är ju jättefel.
Åh nej! Jag har ingen med mandelmjöl. Man ska ju inte blanda ner sockret direkt. Det här kommer bli jättefel. Åh, dum Ella. Dum Ella. Man ska ju blanda äggvitan och sockret först. Hur ska jag lösa det här då? Jag har ju inte tillräckligt mycket mandelmjöl för att kunna göra en ny sats. Och det känns så himla slöseri också att bara slänga det här. Så att jag pratar om roliga föreläsningar och sånt jag ska göra. Så glömde jag helt bort att jag höll på med någonting annat. Får testa att göra det här och sen om det inte blir något bra alls, men då får jag väl göra en jätteliten sats. För att jag tänker åtminstone göra makarons. Alltså det går verkligen inte bra för mig. Det första som hände efter att jag hade stängt av kameran var att jag vält ut ägg över hela bordet. Och nu hittar jag inte den sista delen på elvispen. Så jag fattar lite. Men här står den ju. Den stod i diskmaskinen. Tim använde den när han skulle göra pannkakor. Men vad bra. Jag är väldigt säker på att de här makaronsen kommer bli de sämsta och äckligaste någonsin. Och jag är så nära på att ge upp för att det här var inte kul längre. Jag har hållit på i... Nej, men klockan är 5 nu. Jag började vid typ 4:10. Det hade alldeles för lång tid. Men. Kanske är värt det. Ja, vi har tur om vi faktiskt inte bränner någonting. Eller om det faktiskt typ blir makarons av det. Det är väl steg 1 kanske. Jag hällde faktiskt av lite av... För jag tog ur lite... Alltså det, jag försökte rensa ur det sockret som inte hade rönnats runt än. Rönnats runt, det var något nytt. Och sen så tog jag ur lite av det andra också för att det inte skulle bli ojämnt. Det skulle bli väldigt mycket av den ena smeten och inte alls så mycket av den andra. You're a rebel, getting into trouble. You are kind of like a fire, like a fire, like a fire. Unpredictable, so original. You are never backing down, backing down, backing down. That's what I like about you. Nu är Timma på TV. Ja, du är en arg skåning som bor i Stockholm, helt enkelt. Ja, precis. Varför flyttar du upp till Stockholm? Det är kärleken. Det är jag! Det ringde till mig precis och sa att han slänger in sitt aktien på väg hem. Så jag ska göra lite pizza som han kan äta. För att hans stream börjar om 50 minuter. Titta så effektiv jag har varit nu. Pizzan är i ugnen. Oj, förlåt. Dåligt att börja med det. Nimma igen. En plåt färdig att åka in i ugnen när pizzan är klar. Och en plåt klar. Jag skulle kanske ha låtit dem stelna lite mer innan jag körde in dem, för de blev lite krackiga. Men huvudsaken är ju smaken och jag tror att de kommer förhoppningsvis bli goda. Jag har också kört en diskmaskin. Så himla produktiv. Och Tim är nog hemma när som helst. Pizzan är klar om 6,5 minut, så det blir nog hur bra som helst. Och klockan är 6:30. Och nu kommer Tim! Hej! Pizza-hype. Pizza-hype i kommentarerna. Vad är bästa pizza-hemlighet? Tim har satt sig uppe och spelar, så att det är därför det låter lite. Jag har parat ihop alla mina macarons från den första plåten. Den andra plåten står där. Men de blev lite kletigare. Så att de... Alltså det kommer inte synas någonting och det kommer typ inte smaka annorlunda. De blir bara väldigt mycket saftigare. Och den här... köpte lemon curden. Den är mycket mer marmeladig än vad den jag brukar göra själv är. Så att det blir liksom lite mindre kletigt, mer geléigt. Okej, ska vi smaka nu då? Jag har en irriterad pojkvän där uppe. Turneringen kommer aldrig igång. Men det har ingenting med mig att göra. Nu ska vi smaka på mina macarons. Det är definitivt mer socker i vad det brukar vara. Också väldigt mycket mer socker i själva kakan. För där brukar det inte vara så mycket socker. Och det är nästan lite så här crisp. Jag har ju fått en jätterolig idé.
Jag tror att jag har pratat lite om det. Jag har gått upp till mitt rum nu för att visa. Jag tänker att det ska stå en vägg här. Hur ska man visa hur det skulle se ut? Kanske bäst härifrån. Alltså tänk... bredvid fönstret där de där bollarna hänger. En vägg där. Så att det här blir liksom ett rum. Och det här blir liksom... garderob. Eller vad man ska säga. Och då tar man bort de här. För nu har jag ju för dem. Det är ändå gillar liksom. Jag tycker att det är nice. Så då skulle jag ta bort dem och flytta den där skenan hit ut. Så att det skulle vara att dra för här istället. Och att jag då kanske bygger någonting för här uppe. Så man får bort liksom känslan av förvaring där. Men kanske att man sätter upp krokar i taket med ett tyg som går ut liksom bara ner till översta hyllan här. Och att man sen har någonting som går ut här. Mm. Det är jättesvårt att visa, och speciellt med den här kameran. Det kanske är lättare om jag ställer den här. Okej, okay, så här skulle det gå en vägg. Typ ut hit kanske. Och den skulle vara typ genomskinlig i 50 rutor. Och så skulle den vara typ kanske så här hög. Och då sitter jag faktiskt nu och funderar på om jag ska beställa lite av de grejerna. För att det är en rabatt. Jag sparar typ 600 spänn på att beställa ikväll. Alltså, jag ser så mycket fram emot morgondagen. Det är ingen speciell dag imorgon, det är tisdag. Men jag ska jobba hemifrån. Och det är så himla, det var så himla länge sedan jag gjorde det. Jag har nog inte jobbat hemifrån förutom när jag var i Spanien och jobbade. Sen... men innan sommaren. Men jag älskar att jobba hemifrån för att du jobbar bort så mycket. Jag är så otroligt produktiv när jag jobbar hemifrån. För att en stor del av mitt jobb när jag är på kontoret, det är liksom att hjälpa andra teams. Men då kan jag bara fokusera på det jag faktiskt ska göra. Jobba bort alla de här sakerna. Och imorgon ska jag också sitta och plugga inför ett YouTube-prov. YouTube har ju kurser som kallas YouTube Certified. Så att man kan gå ut och säga att man faktiskt är YouTube-expert. Så en sån kurs ska jag ta imorgon. Så jag hoppas att det går bra. Att jag fortfarande är YouTube-certifierad nästa gång ni träffar mig. En annan sak som jag faktiskt saknar apropå Spanien. Det är mina Spanien-vloggar. Alltså var de inte mysiga. Jag tyckte det var så mysigt att bara få hänga med er i Spanien. Och jag... alltså jag har fått sån mer smak att typ resa själv. Tidigare när jag kollade på typ Sandy som reser själv. Så jag tänkte så här, herregud men hur kan du resa själv? Det måste vara hur läskigt som helst. Och visst, jag gjorde light-versionen. Jag åkte till en plats jag har i princip växt upp på. Men bara att vara där själv så lång tid. Och bara ha er att prata med. Det var så härligt. Jag saknar det. Och då kändes verkligen som att ni också tyckte att det var så mysigt att bara hänga med mig i massa veckor själva. Nej, jag tänkte att det kanske är dags att avsluta den här videon. Jag har ju ändå hållit på och vloggat nu ett tag och den är nog tillräckligt lång. Eller vad säger ni? Så tusen tack för att du har kollat. Glöm inte det jag sa tidigare i videon, att jag kommer till Hässleholm snart. Lördag, inte nu på lördag den 20, utan lördagen efter. Så om du bor i området så får du jättegärna komma och säga hej till mig och lyssna på vad jag har att säga. Annars så ses vi snart i alla fall. Ha det jättebra. Hej!